Ja, ibland kan man fundera på varför Gud gör som han gör. Och om man läser i Bibeln så ser man hur han presenterar sig. Det står om att han är det slaktade lammet före världens begynnelse. Och vi läser om Guds lamm, Johannes, han pekar på Jesus och så säger han: se Guds lamm som borttager världens synd. Och vi kan läsa om det genom hela Bibeln, vi kan gå ända till Uppenbarelseboken och se in i himlen. Så ser vi där lammet, man lovsjunger lammet som blev slaktat i himlen. Så vi ser från evighet till evighet. Så finns det inget som Gud så att säga presenterar sig, inget annat av alla de namn eller de, ska vi säga, symboler som används för honom än just detta lammet. Det är det absolut vanligaste. Och man kan fundera på det. När Gud ska presentera sig för människan, han tittar ut över hela sin skapelse, över alla de djur som han har skapat. Varför väljer han ett lamm när han ska presentera sig själv? Varför väljer han inte något annat djur, någonting mäktigare? Ett lamm. När vi sjunger bä, bä, vita lamm för barnen så tänker vi ju liksom på det här lilla gulliga lammet. Det passar ju så gott ihop med de små barnen. Och ännu mer märkligt blir det ju när vi liksom ser uppdraget. Det står om Jesus Kristus. Han har kommit i världen för att göra om intet djävulens gärningar. Och så tittar man på ett litet gulligt lamm. Hur tänker Gud? Varför väljer han ett lamm? Och det här är det sätt som jag går till krig, säger han. Ett lamm. Varför gör han på det sättet? Varför gör Gud på det här sättet? I himlen så fanns det en bokrulle, en liten bokrulle som skulle öppnas. Och ingen kunde öppna den. Men så säger man att lejonet av Juda kan öppna boken. Och Johannes, han tittar sig runt omkring där i himlen och så överlämnas bokrullen till ett lamm. Och så fortsätter det. Han öppnar den här bokrullen och så ser vi hur hela liksom hela himlen börjar att lovsjunga det här lammet som hade blivit slaktat och med sitt blod hade köpt människor åt Gud. Och där ser vi liksom den här lovsången, den liksom tonar genom hela himlen. Man lovsjunger lammet som blir slaktat. Du är värdig lovet, priset, äran, väldet i evigheternas evigheter. Men varför väljer Gud ett lamm? Vi kan se när Gud ska uppenbara sig i den här världen så gör han många gånger precis tvärt emot vad vi människor skulle göra. Vi säger släpp lös alla lejonen och liksom, när vi ska så att säga, vara med och driva igenom någonting så sätter vi in alla de resurser, de mänskliga liksom resurser som vi kan liksom mobilisera. Men Gud, han demonstrerar på ett märkligt sätt hur kraften fullkomnas i svaghet. När han hänger där på korset så för den människan som betraktar det här och djävulen och demonerna, de tycker nu äntligen har vi satt dit honom. Nu äntligen, det är fiasko. Han som hade såna enorma liksom proklamationer, han som så att säga menade sig vara Guds son, nu har vi satt dit honom. Men vad som sker där är det som ser ut för människan att vara
ett fiasko. Det är den största av segrar som någonsin har vunnits. Det är den största seger som har vunnits när han besegrade alla förstar, väldigheter, makter. Allt som kan nämnas blev honom underlagt när han dör som Guds offerlamm. Och det här är någonting som vi liksom ser, det är på något sätt en gudomlig princip, hur Gud också verkar på den här jorden. När Gud utväljer sina redskap så går han tillväga på ett sätt som ja, vi tycker, vi skakar på huvudet ibland. Varför utväljer Gud henne? Varför utväljer Gud honom? Levi Petrus, han sa någonting när väckelsen gick fram i början på 1900-talet. Han sa så här att ofta tycks det som om anden finner en speciell glädje i att använda de som frånsett andens smörjelse skulle vara dåligt kvalificerade. Han gör det oväntade med det vanliga. Det är speciellt tydligt i väckelsetider. Så gör Gud. Och vi kan se det genom hela Israels historia. Vi skulle kunna plocka fram många namn och bara visa hur Gud går till väga. Jag ska nämna ett namn, Gideon. Israel var i underläge. Fienderna kom och skövlade. Man levde verkligen utsatt för fiendens hot hela tiden. Och man ropade i sin nöd till Gud. Och Gud hörde. Herrens ängel kom till Gideon. Och så säger Gideon, så säger Herrens ängel så här: Herren är med dig, du tappre stridsman. Och där tittar Gideon på honom och tittar om han pratar med någon annan. För han kände sig verkligen inte som någon tappre stridsman. Han börjar presentera sig själv. Han säger, jag tillhör den ringaste stammen i hela Israel. Och jag är den ringaste i min släkt och i min faders hus. Alltså längre ner kunde man tydligen inte komma. Men Herrens ängel kom till Gideon av alla. Och så säger han, så ser han någonting i Gideon som Gideon själv inte ser. Du tappre stridsman. Det var en kallelse. Det var någonting som Herren la ner i denne Gideon. Därför han hade ett uppdrag som han skulle få utföra i Israel. Vi kan se också i Israel, vi kan se David. Vi vet när han skulle bli smort till kung. Hur bröderna liksom får passera. Och Samuel som är där med oljehornet. Han ser Eliab och ser det var en stor reslig. Han såg mäktig ut. Honom måste det absolut vara som Herren ska smörja. Nej, säger Herren. Det är inte han. Och man får problem. Jo, men det finns en till. Men han är ute och vaktar fåren. Och honom hade man inte riktigt räknat med. Kalla hem David. Man kallar hem honom. Gud sa om Eliab att det är inte som människor räknar. Utan Gud ser till hjärtat. Gud ser till hjärtat. Och det där är någonting som är oerhört viktigt för oss att förstå. Gud ser på ett annat sätt än det vi människor ser. Han ser till människors hjärta. Han ser rakt igenom människor. Han ser rakt in i hjärtat. Och det står så underbart att hans ögon överfar hela jorden. För att han ska kunna bistå och ge kraft åt dem som med sina hjärtan ger sig hän åt honom. Det ser Gud. Gud ser alla dem som med sina hjärtan hänger sig till honom. David, han gjorde många fel. Men han hade ett hjärta. Ett mjukt hjärta, ett ödmjukt hjärta. Utransaka mig Gud och känn mitt hjärta.
Pröva mig och känn mina tankar. Det ska man säga, det är en slags nyckelvers för Davids liv. Han levde det här livet. Gud, utransaka mitt hjärta. Se mitt hjärta och varna mig. Är jag på en olycksväg, så Gud, korrigera mig, hjälp mig. Jag vill att mitt hjärta ska få vara rent. Jag vill att du, Herre, ska få bo där. Att du ska få regera. Att din vilja ska få ske i mitt liv. Att jag ska få gå den väg som du har kallat mig till att gå. David har ännu inte trätt in i sin tjänst. Men där står Goliat. Och han talar oerhört föraktfullt. Han utmanar hela Israels här. Han utmanar Saul som fortfarande är kung. Och han hånar dem och han hädar Gud. Och David får höra det här. Och han går fram där, ställer sig framför Goliat. Soldaterna var rädda så de skakade för Goliat, står det. De var, varje gång som Goliat öppnade munnen så skällde de. Därför att han var så mäktig och så stor och så lång. Så kommer David, lille David. Och Goliat, han bara fnyser. Kommer du med käppar och pinnar? Tror du att jag är en hund? Säger han. Då säger han, du har utmanat Israels Gud. Du har hädat hans namn. Jag kommer i Herren Sebaots, alltså härskarornas namn, emot dig. Den lille David som såg så ynklig ut mot den stora jätte. Han hade hämtat 5 stenar i bäcken. Och där står han. Och så tar han en sten i sin slunga. Och så skickar han iväg den. Och första stenen träffar rakt i pannan. Och jätten faller. Goliat faller ner död. Varför då? Inte därför att David var så stor och mäktig. För att han ägde någon speciell förmåga. Men vad sa han? Jag kommer emot dig i Herren Sebaots namn. Och det är det här som jag tror Gud vill visa oss. Just genom att han utväljer det svaga. Det står i första Korinthierbrevet att han utvalde det som i världens ögon var svagt. För att det starka skulle komma på skam. Och Gud, han har verkligen någonting. Det var inte så när Jesus gick omkring här på jorden att han gick omkring och log och liksom såg mild ut och liksom som ett fromt lamm, om man säger det på det viset. Utan han var Guds lamm. Men det står att allt det han såg fadern göra, det gjorde han. Så att inför världen och inför världens makter så var han ett lamm. Men han var allsmäktig Gud. Han var Gud. Och det han såg fadern göra, det gjorde han. Han kunde säga till skrymtare, fariseer. Han kunde så att säga placera dem. Han talade, står det, med en makt och myndighet som inte fariseerna gjorde. Han talade till demonerna på ett sätt så att de var tvungna att vika. Han talade till sjukdomarna så de måste gå. Men han var Guds lamm. Men han demonstrerade, halleluja, Guds kraft när han uppenbarade sig. Tänk hur han föddes i ett stall. Tänk hur han vandrade där nere i Israel. Hur han umgicks med de utkastade, de svaga. Hur han, så att säga, hela hans approach, vad säger man? Hela hans framträdande var ju
så att säga, bara, det såg ju bara så svagt ut. Men så kommer den här kraften, den demonstrerar sig. När demonerna dyker upp, när sjukdomarna finns där, när så att säga människor led och var plågade av djävulen, så kom man med befrielse. Halleluja. Men så står det, vi ska följa lammet vart det går. Och jag tänker på det när Jesus kallar sina lärjungar. Det första han säger, det är: omvänd er och tro evangelium. Och detta omvänd er, det handlar om någonting mer än att sluta röka och dricka. Det handlar om någonting mer. Det handlar om att omvända sig ifrån den här världens tänkesätt. Att omvända sig ifrån det som den här världen representerar. Att lämna Satans makt och gå in, så att säga, i sonens rike. I ett nytt rike som har en helt annan ordning. Det står så här i andra Korinthierbrevets 10 kapitel i den tredje versen. Ty även om vi lever här i den här världen, så strider vi inte på världens sätt. Vi är i ett krig, men vi mobiliserar inga korståg med soldater och liksom som ska döda de som inte låter sig tvångsstöpas och så vidare. Utan vi representerar ett annat rike. Men det är inte mindre kraftfullt. Tvärtom. Men det är så här: de vapen vi strider med är inte svaga. Varför ska han behöva säga så? De är inte svaga. Var det möjligen någon som tittade på det hela och tyckte att det såg så svagt och så ynkligt ut? De är inte svaga. Utan de har makt inför Gud att bryta ner fästen. Ja, vi bryter ner tankebyggnader och allt högt som reser sig upp mot kunskapen om Gud. Och vi gör varje tanke till en lydig fånge hos Kristus. Och är beredda att straffa all olydnad så snart vi har blivit fullkomligt lydiga. Så att vi har fått mäktiga stridsvapen. Ja. Men Jesus sa så här när han skickade iväg dem. Han gav dem makt att bota de sjuka. Han gav dem makt att befria de bundna. Man skickar iväg dem, men så säger han så här: jag sänder er som får mitt in ibland ulvar. Jaha, vi också. Men betoningen ligger varken på får eller ulvar, utan det ligger på jag. Jag sänder er. Och det är samma jag som säger: jag har fått all makt i himlen och på jorden. Gå för den skull ut och gör alla folk till lärjungar. Och här ser vi de här lärjungarna, de som går ut som får mitt ute ibland ulvar. Människor blir befriade, lama reser sig upp, blinda får sin syn. Och det händer saker runt omkring dem. Och man tittar på dem och ser, de är ju bara vanliga, enkla människor ur folket. I grundtexten så står det idiotes. Det betyder inte samma sak som det låter på svenska. Men det var vanliga, enkla människor som användes. Varifrån har ni fått er myndighet, frågar man. I vilket namn gör ni det här? Därför att en sak såg man, det fick man ju konstatera, att märkliga tecken, märkliga under, det skedde runt omkring dem. Men man förundrade sig över vad då? Ja, de hade ingen stor apparat. De hade inget stort politiskt parti eller någonting annat bakom sig. Utan så står det, man påminner sig, ja men de hade varit tillsammans med Jesus. Och där hittade man hemligheten. Och det står att när de går ut, när de kommer till städerna, det står om
Paulus. I 5 kapitlet, 12 versen av Apostlagärningarna så står det så här att Petrus var det. Många under och tecken skedde bland folket genom apostlarnas händer. Och de var alla tillsammans i Salomos pelargång. Men de andra vågade ingen sluta sig till dem. Men folket uppskattade dem. Och ännu fler kom till tro på Herren. En skara av både män och kvinnor. Ja, man bar till och med ut de sjuka på gatorna. Och la dem på bäddar och bårar. För att åtminstone Petrus skugga skulle falla på någon när han gick förbi. Ja, det kom en stor skara från städerna runt omkring Jerusalem. Och de förde med sig sjuka och sådana som plågades av orena andar. Och alla blev botade. Men så står det, då som nu så fanns det religiösa människor. Överste prästen och alla hans anhängare, de uppfylldes av avund. De grep apostlarna och satt dem i fängelse. Så att ulvarna, de skickar in dem i fängelse. Men vad gör Gud? En Herrens ängel öppnar på natten fängelseportar och för ut dem och sa: gå och ställ er i templet och förkunna för folket allt som hör till detta liv. Halleluja! Det här är evangelium. Omvänd er och tro evangelium. Det kanske är så att vi har satt tro till alldeles för många andra saker och tänkt att får vi bara de här resurserna, får vi bara det här och det här, och kan vi göra det här och det här, då ska det ordna sig. Vi talar om kris i kristenheten i Sverige idag. Vi har aldrig någonsin haft så många välutbildade predikanter som har gått så många år i skolor. Vi har aldrig haft så mycket ekonomiska resurser som staten bara skjuter till genom sina frikostiga bidrag till den kristna verksamheten. Vi har aldrig haft så mycket fina kyrkor. Vi har aldrig haft så mycket program och så mycket verksamhet och så mycket och så mycket och så mycket. Men var finns kraften? Vi borde fundera på, har vi missat någonting? Är det någonting Gud vill visa oss? Är det någonting han vill demonstrera genom att ställa fram lammet? Är det någonting han vill demonstrera genom det han visar genom den första församlingen och det han gjorde genom lärjungarna? Är det någonting han vill att vi ska ta lärdom av? Jag tror det. Jag tänker på missionärer som gick ut. Tänker på Gunnar Wingren, Daniel Berg. De följde Herrens kallelse. Gick till Brasilien. Det var oerhört enkla förhållanden. Det var många svårigheter de fick gå igenom. Det var dödsfara och människor som ville döda dem, men Herren var med. De samlades i hem i enkelhet. De hade ingenting, inga resurser, ingenting annat än vad då? Tro på Gud. Det står så här: detta är den seger som har övervunnit världen, vår tro. Halleluja. I Hebreerbrevet så kan du läsa om hela denna underbara skara. Om dessa som genom tron var det som. Så kan du läsa genom hela historien. Och Gud fortsätter den historien. Och vi ser att de här systemen, de är i kris. Och många ledare vet inte längre vad de tror, verkar det som. Och man uttalar märkliga saker. Hörde någon som sa att vi behöver inte längre liksom tala om det här med korset, och Jesus behövde inte dö för våra synder, för det har inte skett något syndafall, och det kan vara skadligt att tala om offerlamm och blod och så. Denna koppling mellan så att säga heligt och våld. Och en ledare
i ett svenskt kristet samfund som sa: men Gud håller på i det här landet. Du kan vara så säker. Därför att när ledarna sviker så håller Gud på och reser upp de här vanliga, enkla människorna. Och han reser upp tjänster. Han reser upp nådegåvor. Och det är så härligt att få höra rapporter från olika håll i det här landet. Vad som sker i de där små, små sammanhangen. Det ser inte stort och märkvärdigt ut. Men i himlens ögon så är det stort. Därför att det tänds eldar på den ena platsen efter den andra. Halleluja. Och till slut så är det bara en enda stor brasa. Så har Gud alltid börjat. Han börjar i det lilla och det enkla. Och vi ska inte förakta den ringa begynnelsens dag. Därför Gud är och färdig i vårt land. Du reser upp i alla de här städerna. Så reser du upp de här bedjarna igen. Han reser upp en armé, inte som kommer som någon sån här katolskt korståg. De kommer så att säga enkla människor, utrustade från himlen, som har fått mandat, auktoritet, myndighet, sig given av Gud. Det är grejer det. Halleluja. Det kommer att skaka det här landet. Halleluja. Vill du vara med? Jag vill vara med. Jag vill vara med. Jag tror Gud kommer att se till våra hjärtans längtan. Det står, jag kan säga det till slut, i psalm 42 är det väl. Det står i vår svenska bibel som hjorten trängtar efter vatten och Gud. Men egentligen så står det som hjorten skriker efter vatten. Och vet du varför hjorten skriker? Han skriker i olika vädersträck. Och när han skriker så lyssnar han. Blir det ett eko, då vet han, där är vattnet. Där är vattnet. Han skriker så han får eko tillbaka från vattenytan. Och så rör han sig. Han springer i den riktningen där vattnet är. Halleluja. Så när törsten möter källan, halleluja, det tror jag är väckelse.